Jag heter Ylva Lindberg och jag är forskningschef på Fackhögskolan för lärande och kommunikation på Jönköping University. Jag är docent i litteraturvetenskap. Jag leder också en forskargrupp, den heter Communication, Culture and Diversity. I den här gruppen så har vi bedrivit forskning där digitalisering har kommit in sedan slutet av 90-talet. Och det handlar ju om att kommunikationen sedan 90-talet har digitaliserats mer och mer. Och det här har vi beforskat i skolan, utanför skolan, i förhållande till lärande på olika nivåer. Men också i olika språkämnen skulle jag vilja säga. När digitaliseringen kommer in så öppnas den här skolvärlden mot många fler språk. Det är väldigt många fler genrer som vi laborerar med i vår kommunikation. Ofta så är de idag multimodala. Både text, ljud och bild finns med. Det som är särskilt viktigt för skolan när vi då arbetar med digitaliseringen i CCD-gruppen, det är globaliseringen, flerspråkighet, mångkultur, men även funktionsnedsättning och andra marginaliserade grupper. Vad händer med dem när vi digitaliserar skolan? Vad gör vi med alla de olika typer av texter där bild och ljud samverkar som produceras i det digitala samhället? Rent konkret så finns det projekt som jobbar med hur vi ska undervisa om textuniversum istället för om litteratur. Vi har de klassiska texterna, låt oss säga Franz Kafka, men det finns också ett seriealbum Franz Kafka. Det finns massa t-shirtar och deriverade produkter. Alla de här sakerna skapar ett textuniversum som hela tiden förmeras och förmeras. Andra konkreta saker som vi jobbar med är begreppet språkande. Här har vi en hel del resultat kring hur kommunikationen fungerar i klassrum på ett länkat sätt. När vi pratar med varandra idag så pratar vi svenska, men när vi pratar om språkande så tar vi med allting. Hur vi till exempel kommunicerar via den datorn som du har på ditt bord eller de här kamerorna. Det rådet som jag har, det är att bry sig om vad eleverna faktiskt gör med de digitala resurser som de omger sig med. Vad är det för plats och för roll och för röst som jag får i samhället idag? Och det tror jag är en jätteviktig fråga för både elever och lärare.